meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet mitt i banan nummer 4, Veni Vidivici Kalsk. Invändigt är 3, Riegel RB. Galoppade för 5, Skalets Mirakel. I ledningen 3, Veni Vidivici Kalsk. Utvändigt ledaren nummer 8, Hades Hålryd. Andra utvändigt för 9, Chims Legacy. Då är det 8, Hades Hålryd, som är på väg att föra över ledningen från nummer 4, Veni Vidivici Kalsk. Tredje invändigt för 3, Riegel LB. Fjärde invändigt 6, Gassman Severt. Andra utvändigt för 2, Bubba Regato. Och tredje utvändigt 10, Armani VP. Första 500 metrarna gick på 1:11,3. Och även haft galopp i starten för 7, Jägermeister Akema. Peter Untersteiner i ledningen bakom nummer 8. Hades Hålryd har på sin utsida Chims Legacy nummer 9. I rygg på ledaren nummer 3, Veni Vidivici Kalsk. Andra utvändigt för 2, Bubba Regato. Första varvet på 1:12,3. 1500 meter kvar till mål och Untersteiner har ett rejält tag bakom 8, Hades Hålryd. Tredje utvändigt där sitter Jeppe Hjul med nummer 10, Armani VP. Per Ludvig Nielsen finns i tredje invändigt med Riegel LB. Vi gör som fjärde på innerspåren nummer 6, Gassmans Evert. Kommer upp till 1500 meter som vi passeras på 1:13,3. Fjärde utvändigt 5, Skalets Mirakel. Tredje utvändigt nummer 10, Armani VP. Andra utvändigt för 2, Bubba Regato. Utvändigt ledaren 9, Chims Legacy. Fjärde invändigt 6, Gassman Sever. Tredje invändigt 3, Riegel LB. Rygg på ledaren 4, Veni Vidivici Kalsk. I ledningen nummer 8, Hades Hålryd. Då kommer Bubba Regato, då kommer Ingves. Då kommer nummer 2, Bubba Regato via tredje spår. Får med sig det bakom nummer 10, Armani VP och Jeppe Hjul. Med i detta angreppet även nummer 5, Skalets Mirakel. 2000 meter, 1:14,2. Allt jämt lätt tillbaka lutad bakom nummer 8, Hades Hålryd. Har vi Peter Untersteiner. På utsidan finns Bubba Regato. I rygg på ledan nummer 4, Veni Vidivici Kalsk. Där bakom är andra utvändigt just nu nummer 10, Armani VP. I attack i vida spår från nummer 6, Gassman Severt. Upploppstax, Hades Hålryd leder. Veni Vidivici Kalsk provar vid open stretch. Det gör även nummer 3, Riegel LB. Mitt i banan 2, Bubba Regato. 8, Hades Hålryd. 3, 4, Veni Vidivici Kalsk försöker, men det är Hades Hålryd, Peter Untersteiner. Resultat, lopp nummer 6. Här var nummer 8, Hades Hålryd och Peter Untersteiner. Före nummer 4, Veni Vidivici Kalsk, Carlos Söderström. Och nummer 3, Riegel LB, Per Ludvig Nielsen. 8-4-3. Hades Hålryd är uppfödd av Hålryd AB i Örkeljunga. Det är Alf Torinskie i Norge som äger hästen. Och Peter Untersteiner tränar hästen som tog
karriärens 12:e seger i den 34:e starten. V65 hans sista lopp går till Halmstad och rödvite kusken Peter Untersteiner som för övrigt leder championatet här på Åby. Stort grattis Peter. Tackar. Han vinner varannan gång. Ja, han har gjort det bra. Han har fått en liten paus och träningsperiod nu och nu kör vi för fullt här i höst och han är kvar i klass 1 så vi får prova där så fort det passar. 2600 meter idag, han klarar distansen bra. Ja, han har faktiskt gått bra på alla distanser så han verkar väldigt allround. Vad säger du om dagens lopp? Jo, det blev ju tufft första varv. Vi varvade ju på 12 och det är ju tufft på 2,6 så det var bra gjort av han att stå ända hem. Känner du någon orolig någon gång? Ja, efter ett varv så tänkte jag det blir långt till mål men hästen räddar mig. Stort grattis där. Tackar.